Sfinxen. Lägg dig på mage och kom försiktigt upp med överkroppen på underarmarna. Händerna kan vara ihop eller isär med handflatorna i golvet. Slappna av i hela kroppen, särskilt i sätet, i bäckenet. Du kan placera en kudde eller bolster under bröstet för att avlasta axlarna. Känn magen mot golvet. Slappna av. Du kan stanna så här resten av tiden eller lägga till ett par enkla huvudrörelser som ger nacken en mjuk, skön stretch. I så fall, vänd först huvudet och blicken lätt uppåt. Låt det nu falla avslappnat nedåt och bara hänga. För upp huvudet till neutral position och titta nu bakom höger axel. Andas. Stanna. Titta bakom vänster axel. Andas. Stanna. Nu kan du låta huvudet återgå till neutral position. Slappna av i sätet, magen, låren. Släpp ryggen, benen. Andas djupt och låt andningen föra dig ännu djupare i avslappningen. Känn hela kroppen. Kroppen är avslappnad, fridfull, här och nu. Allt är bara här. Bara nu, denna stund. Tre minuter har nu passerat. Om du vill kan du nu sakta och varsamt komma ut ur ställningen, lägga dig på mage, för att sedan ta dig in i barnets position i några andetag. Om det känns okej så stanna lite till. Känn magens andetag mot golvet. Andas, slappna av. Varje andetag är djupt, avslappnande. Vila. Släpp. Det har snart gått 5 minuter. Ta 3 medvetna andetag.
Kom sakta, varsamt ut ur positionen. Lägg dig först på mage och sedan en stund i barnets position.